Nej. Jag på sådär halter. Det hade ju varit något där på ett ålderdomshem. Förr eller senare. Who doesn't want to live a long and healthy life? My name is Niklas Ekstedt, and I run 3 restaurants. My greatest passions are food and health. Since I recently crossed the 40-year-old mark, and it feels like I'm in the middle of my life, thoughts of living for as long as possible run through my mind more frequently. There are 6 mythical areas in the world where it's common that people live to become 100 years or more. These places are called the Blue Zones. How come you get so old in these places? Who are the people living there? How do they live? What do they eat? And what is the secret to a long and healthy life? I have decided to travel the world and visit the Blue Zones to get answers to my questions. This is the first time I cook breakfast for a 100-year-old man. Café. Look at that! Jeez! Are you kidding me? She has her own radio show? No. You have sex up to a high age as well. Are you done for today? Are you going to do more weights? No. I've already been here for 2 hours. You are hipsters. Yes, but we started it. Hopefully, I will come back knowing how to live to the magic age of 100 or even more. What you're saying, actually, is that my diet can change my gene? Yes, exactly. But you believe in the devil? Yes. In hell? Yeah. Bye-bye. It's just difficult to understand. I mean, he's born in 1915. Now I'm in the south of Sweden, somewhere between the border of Skåne and Småland. This is a landscape with a lot of forests. It's also the area in Sweden with the most lakes. And it's known for its unstable weather conditions. My family is actually from here. I'm very close to where my mother is from. And in this area, people live long. There are a lot of centenarians here. And this is really interesting. It's not a so-called blue zone, but researchers are really curious about this region. So that's why I am here, to find out why people live so long. This potential blue zone was actually discovered by my good friend Henrik Enert, who will meet up with me in the small and now famous village of Vittsjö. Henrik Enert is a science journalist and author. We have worked together on a number of books covering health and food. He was the one who introduced me to the blue zones. Henrik! Välkommen till Vittsjö. Uff. Som jag har väntat på dig alltså. Va? Känns det bra eller? Absolut, men det känns jättebra. Så varför är vi här, Henrik? Varför Vittsjö? Nej, men vi är här för att det här, Vittsjö är en plats där det är exceptionellt hög andel 100-åringar på en väldigt liten befolkning. Här bor kanske 2000 människor här och de senaste 40-50 åren har man kunnat räkna till nästan 30 100-åringar. Det är extremt mycket om man jämför med Sverige i övrigt och hela världen i övrigt. Traditionellt så är det så att utbildning och högre inkomst brukar göra att man lever längre. Så det är egentligen varje, om man går ut grundskolan eller man går ut gymnasiet eller universitet, så plussar man på 1-2 år för varje utbildningsnivå. Va? Och det gör ju då att rika kommuner, då, där har man en hög medellivslängd. Då, men man har inte flest antal 100-åringar. Utan det har man här. Och här har man då tvärtom låg utbildning och man har låg inkomst. Så att det gör det ju extra spektakulärt att det är just de här platserna som sticker ut. Va? Så är man född och uppvuxen här så har man större chans att rent statistiskt bli 100 år? Ja. Man kan ju se paralleller då till andra blåzoner i världen. Och vad är det då för paralleller? Ja, men det är samma saker som man kan säga att man äter nyttigt, det är ganska kargt. Och börjar man gräva i marken här är det bara sten. Va? Så att folk har fått kämpa hårt för att få ihop brödfödan här. Det har liksom inte varit sådana, de rika jordarna där bönderna kunnat bli feta och det är inga frosserier. Va? De som allra friskast, det är de som på något sätt växt upp i det här traditionella. Och som samtidigt kunnat ta del av sjukvård, så här modern sjukvård. Så, här. Så blir livet för bekvämt, då dör vi av det. Ja. Och är det för hårt så dör vi av att det är för hårt. Ja. Så det gäller att hitta den där mellan. En japansk forskare som intervjuade sa att svält är bra så länge man inte dör av det.
A harsh life can pave the way for a long life, as we have seen in the blue zones. In Sweden, a great social infrastructure, along with beneficial healthcare system, secures a healthier life for the old ones. Fram till för några år sedan här i Vittsjö så var det typiskt att de äldre bodde kvar hemma, ofta i samma hus eller nära sina nära släktingar. Man hade en kultur i bygden, man tog hand om varandra. Men på senare år så har det blivit vanligare att de äldre flyttar in på äldreboenden. Now I'm on my way to Skansenhemmet in Vittsjö, a residential home famous for its centenarians. The average age for its residents is 91 years old, which is extremely high. 5:12, perfekt lunchtid. Det var automatisk dörr här. Hej Susanne! Hej, hej. Niklas! Välkommen hej. Till Skansenhemmet. Vad trevligt. Mycket. Ja, sällan är jag på ett ålderdomshem, så det här ska bli spännande. Vad står på schemat idag? Nu ska vi äta lunch. Här på Skansenhemmet så brukar vi ju hålla 12 lunch. Okay. För det är man van vid sen man bodde hemma och äldre. Ja, så kul. Här har vi två av våra herrar som gärna sitter här ute med oss. Ja, vad trevligt. Varsågod och sätt dig, Niklas. Ska hälsa. Ska... Hej. Hej. Niklas heter jag. Jag heter Eril. Oj, jag börjar bra här. Stig. Tackar. Tackar. Det är många hundraåringar som har bott här. Ja. Stämmer det? Ja. Ja. Sen 2004 tittade jag, då är det 10 som har fyllt 100 här. Och vad beror det på att... Det är så många hundraåringar här. Ja, det är väl miljön framför allt. Vi ser ju hur vackert vi har här, Stig, eller hur? Ja, och sen... Man trivs. Ja, man trivs. Man sitter ensam hemma. Ensam hemma. Det blir socialt, ni kan umgås lite. Ja. Jag upplever också att de här personerna som jag vistas med, Vittsjöbor, har varit väldigt hjälpsamma mot varandra. Och många känner varandra och anhöriga. Och när vi har anhörigträff så är det härliga tillställningar. Alltså man har någon sammanhållning. Så det finns en social gemenskap liksom som är stark i bygden. Och alla känner alla och... Och så den här fantastiska miljön. Får ni bra mat här? Mycket bra mat. Bra. Och god efterrätt varje dag, Eril. Ja. Efterrätt varje dag. Ja, det är härligt. Ja. Vad tycker du är godast, Stig? Vilken är din favoriträtt? Det får du bara bruna bönor. Bruna bönor är bäst. Ja. Om du får välja vad du vill, du väljer bruna bönor. Ja. Ja. Ja, det är bra. Efter att jag hade rest runt i olika blå zoner och skrivit mycket om åldern så insåg jag förstås att Sverige ju är ett av de länderna i världen som ju trots allt ligger i topp när det gäller förväntad livslängd. Det som är en fördel i Sverige är att vi har en väldigt bra folkbokföring då, som går tillbaka till 1600-talet faktiskt. Så att forskare och demografer från hela världen brukar resa till Sverige för att undersöka olika fenomen och så där, med hjälp av våra databaser. Och hur ser det ut idag här då? Vem är äldst nu då? Idag har vi en dam som heter Gunvor som fyller 104 år i år. 104? Ja, och hennes lilla syster som är runt 90-95 besöker henne väldigt ofta. Jag tror faktiskt hon är här idag om du skulle vilja träffa dem. Bägge två. Syrrorna, 104 och 95. Ja, precis. Tack så mycket. Hej då så länge. Hej då. Det är Gunvors lägenhet, den första här till höger. Den öppnar dörren. Jajamensan. Ja. Tack så mycket. Bra. Hej då. Hej. Hej. Här kommer jag och stör. Ja, det känner jag igen på det? TV. Ja, Niklas heter jag. Niklas Ekstedt. Ja. Exakt, det är jag. Vad heter du? Britta Håkansson. Du är Britta. Och syster till Gunvor. Det är din syster Gunvor. Ja, det är det. Hej. Hej. Niklas heter jag. Jaså, jag har inte så du kan sitta någonstans. Jag har ingen stol. Jo, nu kom det en stol. Och jag hade redan försett mig med en stol. Så lilla syrran brukar komma och hälsa på? Ja. Och då brukar vi prata om gamla tider. Och vi var 7 syskon. Hur många bröder hade vi? 3. Ja. Och hur många flickor var det? 4. Ja, och jag brukar säga 3 pojkar och 3 flickor, så ja.
Jaha. Jag kom var sist. Är du yngst? Var ja. Du yngst? Ja. Och nu är det bara Gunvor och jag kvar. Men de flesta utav syskon har blivit gamla. Min yngste bror var den som dog tidigast och han blev bara 74 år. Men sen var det Sten, han var 86 år och sen har de andra varit 98 och 97 och 101. Gunvor, trodde du att du skulle leva så här länge när du var ung? Nej. Jag vet inte om jag reflekterade över det. Trodde väl jag skulle leva alltid. Alltid? Du trodde du skulle leva alltid? Men däremot var man rädd att ens föräldrar skulle dö. Ja. Det kunde man inte tänka på bara. Nej. Men du har ju varit med om 1900-talet. Det hände mycket då. Allt från andra världskriget till månlandning. Ja. Vad är ditt starkaste minne under ditt liv? Kom då fredsdagen kanske, efter andra världskriget. Alla småsyskonen som nyfödda. Ah. Och vi är födda hemma, alla syskonen. Ja, det är det minnet jag minns. Det är det minnet som är starkast. Och var växte ni upp någonstans? I min fars föräldrahem som var Björstorp. Okej. Okay. Så ni är uppväxt på en bondgård eller? Ja, det är vi. Ja. Ja. Vad fick ni att äta då på gården? På en gård det brukar oftast vara kalvdans och kakor. Jo, kalvdans var ju och... speciellt. Ja. Men trots att vi slaktade oss så själv så var det... Maten skulle räcka till många så att portionerna det var en bit kött och sen var det potatis och sås och grönsaker. Ja. Så än idag så tycker jag att jag blir mätt om det är för stor köttbit på tallriken. Det är så, ja. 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 Då så åker... Jag med till Björstorp så ska vi se lite hur det ser ut där vi växte upp. Tack så jättemycket, det var trevligt att träffas. Ja, det var så väldigt roligt. Tack så mycket. Tack ska vi ha. Ja. Hälsa till Vittsjö. Jag ska hälsa Vittsjö. Britta is taking me to her childhood home where she grew up. And of course, this spirited old lady drives her own car. Jag har aldrig åkt med en 94-åring förut. Det här är första gången. Ja, någon gång ska vara första gången. Vad trevligt det var att träffa din syster. Man märker att hon var väldigt nostalgisk över barndomen. Ja, och det är ju äldre man blir... desto mer betyder det med de här gamla sakerna. För det är väldigt mycket som man inte har haft riktigt klart för sig med saker och ting. Men när man själv har gjort sina egna erfarenheter så är det mer man förstår. Ja, här kommer grusväg. Ja. Så här har du åkt många gånger? Ja. När man skulle till kvarnen och till mejeriet. Och så till släkten i Vittsjö. Så här åkte du med häst och vagn då när du var liten? Ja. Och nu skymtar vi Björstorp där framför oss. Så ni växte verkligen upp i Bullerbyn? Alltså. Ja, mitt emellan det. Och vad hette Ingmar Bergman-filmen? Fanny och Alexander. Ja, ja. Med jularna och med när släkten var samlade. Det gick ju jättebra ju. Ja. Du är en fantastisk chaufför. Du kör mycket bättre än vad jag gör. Nej. Oh, ja. Framme. Niklas, vill du hjälpa mig med rullatorn? Med rullatorn, yes. Självklart. Så. Så nu är vi hemma på din gård alltså. Ja. Det var här du växte upp. Ja. Här sprang ni och lekte som barn ja. Alltså. Och trädgården gick... lite längre ner än till de buskarna. Så här lekte vi ju. Här finns inga rövare i hela denna skogen. Så att vi hade ett stort lekområde. Man ja. Behövde inte några lekredskap för det. Nej. Och den här lönnen fanns på min tid. Den här fanns här? Ja. Det här var huvudbyggnaden, eller? Ja, ja. Ja det var det. Där bodde vi och där uppe hade min mormor sitt rum.
Mm. Vi umgicks mycket i generationer. Vilket år var din mormor född? Hon var född 1851. Det här området vi är i och därför jag är här och den här trakten är ju känd för att människor blir väldigt gamla här. Ja. Och det börjar ju snart bli världskänd för just detta. Ja. Och det jag är lite nyfiken över det, var det så förr också? Kommer du ihåg så, när du var liten, kommer du ihåg att människor blev gamla just här? Ja, när man är liten tycker man att alla är gamla. Ja. Ja, det gör man ju verkligen. Ja. Nej, men jo, visst tyckte jag att det var många gamla. Och vad tror du det beror på? Jo, jag tror att det beror på att man dels gener och att man växer upp med djur och natur. För det har betytt mycket för oss allihop. Och ett harmoniskt hem. Och sen, man samlades mycket mer och umgicks mycket mer. Mm. Det hade man tid till, trots att allt var mycket arbetsammare. Ja. Men det var vad man prioriterar. Ja. Så socialt så var det ett mycket starkare umgänge på gården. Ja. Där har du det, ett socialt brett liv. Jag har många från yngre generationer som tittar in till mig. Men de flesta av mina umgängesvänner är borta. Och jag, de sa just i blomsteraffären på den sista begravningen var att räcker det inte nu? Och då såg jag efter med min syster och sen nära vänner var det 6 stycken som hade gått bort under ett år. Så att det där umgängeslivet som det var förr, det är slut med det. Är det det svåraste med att bli gammal? Att människorna dör runt omkring en? Ja. Det är klart att det är. Så de man växte upp med och syskon och så försvinner ur ens liv? Ja. Men du och din syster Gunvor, ni har fortfarande en fin relation. Ja, visst har vi det. Ja. Någon gång så gör vi lite fest. Då brukar någon av hennes döttrar också vara med. Trevligt. Så att vi är lite fler. Så att då dricker vi gärna lite vin. Vad härligt. De som inte ska köra oss hem. Nej, det räcker med att du är 94 år. Du behöver inte dricka vin och köra bil också. 94 år, det är ju en ålder att respektera, det måste jag ju säga. Men hur ser du själv på ditt ålder? Vill du också bli som din syster, 105? Nej. Nej? Inte det? Nej. Jag har en ond rygg och ben, så att jag har alltid smärta, så att nej. Du vill inte leva med den smärtan? Nej. Du är ganska nöjd som det är? Jag är nöjd som det är. Ja, du har haft ett fint liv? Jag har haft ett fint liv. Om jag har förredat upp allt som har, alla gamla minnen som har samlats, gamla brev och sådana saker som jag måste få lite ordning på. Sen så är jag nöjd med det. Om du ska ge mig råd till att leva länge och hälsosamt, vad ska jag tänka på det? Ja, använda mun-mot-mun-metoden och inte hålla på med en massa grejer. Och verkligen se dina medmänniskor. Och umgås både med små barn och gamla människor. Så ett brett socialt liv. Ja. Och prata istället för att kommunicera digitalt. Ja. Gunvor and Britta belong to the last generation of Vittsjö inhabitants that have lived like the old days, where you socialize over generations, pass on knowledge, work hard with a lot of physical effort and eat food that one have produced for themselves. But there are actually those who long for this traditional life. I'm now in Moheda in southern Sweden, and I'm on my way to meet up with Peter and Malin, and they've chosen to live the old way. Peter and Malin have chosen to live completely self-sufficient through their small-scale farm, just like people here did in the countryside almost 100 years ago. As a side business, they run a small gastronomic activity in order to be able to live the life they want. Hej Niklas. Malin. Hej Malin. Peter. Peter, hur är läget?
Det är bra. Ja. Sugen på lite kaffe? Alltid. Alltid. Ska vi ta lite kaffe? Det tycker jag. Ja. Perfekt. Det gör vi. Och går vi här eller? Vi går runt. Vi har jag kommer runt. Med kaffepannan. Ja. Härligt. Wow. Alltså. Vilket ställe ni har. Det är sjöbo där också. Ja, jag har lite bastu där nere. Bastu? Ja. Det måste man ju ha när man är... Vi är ju aldrig lediga, vet du. Vi är ju här på gården jämt, så då måste man ju ha sin lilla oas någonstans. Ja. Finns det någon fisk i sjön då? Den är svårfångad, men det finns det mesta. Ja. Ja. Så. Det som är väldigt spännande när jag har rest runt och träffat de här hundraåringar, väldigt gamla människor, det är ju det att de har ju levt så här, så som ni lever nu. Ja. Så levde ju de i stort sett hela sina liv. Ja. När bestämde ni er för det här då? 2012. Hösten. Ja. Hur såg era liv ut innan det här då? Då var vi ju krögare och drev en ordinär restaurang. Vi var ju lite i det här moderna ekorrhjulet kan man säga. Ja. Vi hade öppet 8-18, 7 dagar i veckan och var bara Malin och jag även då. Då. Mm. Vi fick lite indikationer. Gården växte igen och vi hade köttdjursproduktion då, lite större skala som jag skötte egentligen på nätterna när vi kom hem från våra cateringar och såna här saker då. Så det var egentligen gården som sa ifrån, därför en dag när vi kom hem här med lyset så såg vi hur igenväxt det började bli. Och så våra barn började reagera att vi aldrig var hemma då. Egentligen var det Malin som tog stora beslut. Det var jag som satte ner foten en dag till morgonkaffet i oktober och tyckte att nu får det vara nog. Ja. Nu ska vi göra någonting annat. Då tar vi en titt på hönsen, om vi har fått några ägg. Titta så det är hästar, ankor och höns ni har? Ja, och Highland cattle, nöt. Ja, nötdjur. Ja. Och så lever vi ju lite som förr också där. Vi har ju inte mycket av varje djur. Vi har ju inga småhagar, utan de går ju på 4 hektar. I stort sett, de kan vandra där det finns mat. Just det. Och då får vi också ett annans köttkvalitet, att de rör på sig och sådana här saker då. Och här är hönsen. Ja. Och en tupp. En tupp. Han är ny i gamet. Han tar hand. Det är lite roligt. Han är en riktig toffel. Så han springer där och hämtar mat och lägger framför hönorna. Om inte de... Så att de blir riktigt bort. Han är lite häftig, den tuppen. Morning is back. All of the dust from the months that lay hollow. To remind us this is... Så här inne borde det ligga lite ägg. Kan kolla. Kolla! Här var ju massor. Man ser att de är olika också. Ja. Hade de här legat på en vanlig matvarubutik så kanske folk inte hade plockat dem. Nej. För att de ser så annorlunda ut. Precis. Och det är ju det som är skrämmande egentligen idag. Här är ju liksom bättre råvaror kan du inte få tag i egentligen. Men har du lärt dig någonting genom att leva så här själv? Framförallt att få respekt för råvaran. Det märker vi även det vi odlar är ju en helt annan smak på. För att vi skördar ju det. Man får smaken som den är, som den har stått i landet. Men det är ganska spännande för då leker man med tanken att så som vi åt förr och så som mat smakade för 50-60 år sedan så smakar inte mat längre. Oftast inte. Så att, och näringsmässigt då? Ja, näringsmässigt också, därför det är ju en förruttnelseprocess. Nu är inte jag professor, men alltså man känner ju skillnaden på att när du precis har skördat det och mot vad har legat det ta. Men om man som jag till exempel, jag bor ju i en närförort till Stockholm. Jag kommer inte kunna odla mina egna ägg och jag kommer inte kunna slå mitt eget hö, men finns det någonting jag kan ta med mig? Du kan göra massor. Även potatis går att odla, det behöver man ju inte ha stora land och kupa och så, utan det går ju att ha en pallkrage. Paprika och chili, det sätter vi ju sällan ut i landet, utan det har vi ju i våra fönster. Mm. Så skulle du kunna göra en liten mini-bondgård hemma? Alltså. Oh, ja. Ja. Blir du stressad? Sällan. Vi vaknar. Jag går min morgonrunda. Jag går ner och dricker kaffe. Och sen planerar vi upp vad vi ska göra under en dag. Jag ska inte vara på min arbetsplats 7. Jag går inte hem vid 4. Jag har inte den här fredagshappinessen som många har då, att de blir lediga för en helg. Utan för oss kan det ju vara fredag hela veckan lång egentligen. Tröttnar du aldrig på att leva så här? Nej, det är svårt. Ja. Det är ju bara liksom... En bättre arbetsmiljö än det här, det är svårt att hitta. Ja. Eller livsmiljö skulle jag vilja säga. Nu börjar jag prata om arbetsmiljö också här. Du får ringa facket. Ja, jag får ringa facket. Det är kallt idag. Hur själv då? Hur...
Om jag tröttnar på mitt liv. Ja. Och leva liksom i det här ekorrhjulet. Alltså jag lever ju ett extremt ekorrhjul. Ja. Tre restauranger, ja. Villa, barn, ja. Huslån. Ja. Jo, det är klart. Det här hade ju varit fint alltså. Ja. Hästarna! Kom då hästen! Kolla. Nu. Tyckte du det? Var det bra? Var det bra bondestyrka du, i den? Du har potential. Om det är så att du behöver något annat liv så är du välkommen hit. Alltså. Tack. Det här är tack, verkligen... tack. Men du, ja. Det börjar knorra i min mage lite grann. Ska vi börja förbereda lite gärna. Godsaker? Hur gör man här då på gården om man ska förbereda maten? Vad börjar man med? Vi ska nacka en anka tänkte vi. Så vi ska äta anka idag. Det är första gången. Första gången igen. I came to thinking that the best use of my time would be with you. Tjena kompisar! Och det här ska bli vår lunch sen, eller? Ja, vi tänkte han i mitten är svarta där. Ska, som du säger, han har bara ställt till det för oss lite grann och då blir det... Då blir han lunch. Då blir han lunch, precis. Det här blir jättebra. Lite gröt. Ja. Lite gundefrukost. Precis. När du ändå är där kan vi se om vi kan få in hanen i den runda där och ut de andra. Lugn och stilla. Ja, lugn. Nej, vi kommer ju alla in. Ja. Lugn och stilla. Hur känns det här nu då? Det är alltid lika jobbigt. Är det så? Ja, ja, det är klart. Alltså det här är ju ett liv liksom. Så att det är ju inte liksom bara att ta tag och så att man ska slakta utan det här har ju värmt upp mentalt. Så du tycker det är jobbigt? Ja, det är klart att det är jobbigt. Men det är ingen jobbigt sen när du ska äta den? Nej, det är det inte. Jag menar, jag har jätterespekt för dem. De har ju gått här helt fritt. Så att det är liksom, på det sättet så känner jag mig trygg då. Man får sin tankeställare, som jag som inte bor på en bondgård, att varje måltid så är det ett liv som har tagits. Ja. Fast vi följer ju hela proceduren. Mm. Från han var liksom en älling och fick plats i min hand. Så att, och nu ska du döda den? Ja. Hur går det till? Jag kommer bedöva han i nacken först. Så att han egentligen dör av slaget i nacken. Det jag vill är att hjärtat ska slå så vi får ut blodet ur köttet. Så att du ska slå den hårt men ja. Inte så att hjärtat slutar slå? Nej, precis. Utan jag slår bakifrån så att han kommer svimma av. Och sen halshugger vi honom. Okej, okay, bra. Mot giljotinen. Ja. Han är väldigt lugn med tanke på omständigheterna. Fast han vet ju inte vad som ska hända. Nej, kanske lika bra. Så du är ett slag i bakhuvudet alltså? Ja. Mycket starkare än vad jag trodde du skulle vara. Det var det. Ja, det var en stark upplevelse. Ja. Så det snart. Det var ganska mycket efterryckningar ändå. Alltså. Ja. Det är ju när blodet går ur musklerna. Och då rör sig ju musklerna. Det här är gårdsslakt. Ja. Det är ju så här man har dödat fågel i. Ja, fågel och alla, även när det var förr med gris och allt sånt där så var det ju liksom en gårdsslakt, hemslakt. Ja. Och nu för tiden så slaktas ju fågel maskinellt, ja. Eller hur? Och får oftast bedövningar med el och funkar kanske ibland och inte ibland. Nu ska jag inte vara sån, men... Nej, men det är ju viktigt att ta det i perspektiv till det här. Ja. Han har haft det hur bra som helst hela sitt liv. Mm. Han var älling, varit med, haft fria ytor och gått på. Mm. Och får avsluta livet egentligen snabbt och enkelt. Jaha, vill du börja plocka? Eller ja, det är nu jobbet börjar, eller hur? Nu är det jobbiga. I have been in the restaurant industry since the age of 21, and I have never had to kill an animal that I would then prepare. I truly admire people like Peter and Malin, who raise their own animals and treat them with great respect. It is things like this that I value when I buy products to my restaurants. Men ni känner till att bygden här är känd för åldrandet?
Ja, det kan man väl säga. Att det, finns, det har man ju hört på radio när de är runt och firar 100-åringar och så. Ja. Men tror ni att ni kommer leva länge då? Det tror jag. Alltså, nu är vi ju inte lastgamla, men vi håller ju igång hela tiden. Och jag menar, det känner vi ju av också, att man orkar ju mer tack vare att vi håller igång. Så fort vi öppnar ögonen till vi går och lägger oss är vi ju sällan inne. Mm. Utan vi är alltid något som ska, något som ska göras. Hur ser du som bor i en storstad, på åldrandet och livet? Jag har ändrats ganska mycket nu när jag har gjort den här resan faktiskt. Med och besökt de här blå zonerna och researchat det här. Jag tror inte jag vill bli så gammal. Okej. Nej, men alltså, jag tror att jag kommer nöja mig typ 80, alltså över 80 skulle ju vara härligt såklart. Ja. 80-85. Jag känner mig mer och mer att det är viktigt att ta tillvara på liksom när jag lever istället för att satsa på att bli väldigt gammal. Ja. Och någonting som jag har märkt när jag har träffat många av de här äldre människorna och pratat med dem, suttit ner med 100-åringar och sånt, de är totalt onostalgiska när det kommer till materialistiska saker. Mm. Och de stora minnena de har, det var när de fick barn. Ja, ja. Och hur deras barnbarn har växt upp. Ja, ja. Och det tycker jag är liksom, då får man sig själv en tankeställare som har två barn hemma. Att det viktigaste är ju ändå att jag spenderar tid med min familj och mina precis. Vänner och mina nära. Ja, ja, precis. Ja, men det är sant. Okej, Malin. Ja. Ska vi laga mat? Ja, det ska vi. Okej. Absolut. Det här, jag har väntat. Ankan. Ja, den ska vi nu ta ur brösten på. Och så gör jag lite jordärtskockor. Ja. De här, ska vi ha den i salladen eller ska vi tillaga dem? Provsmaka dem får vi säga. Vad är det för någonting? Det är sockerrot. Varför inte? Innan potatisen kom användes den mycket som rotsak. Idag så är den ju nästan omöjlig att få tag på. Så vi fick tag på frön från Danmark. Det är ju sånt fantastiskt exempel på att maten är väldigt annorlunda idag än vad det var förr. Ja. När inte ens det går att få tag på frön till en rotfrukt som var väldigt vanlig i bygden förr. Precis. Okej, så då ska de här stekas. Japp. Yep. På så mycket jobb för Sulle. Ja, så mycket jobb mycket för så lite anka. Så mycket plockande. Verkligen. Ja. Det kommer bli grymt. Ja. Bra. Alltså utan att smaka på den så tror jag att rötterna och ankan är väldigt annorlunda i smaken än vad man är van med. Det är liksom, ankan har inte fått någon majs utan den har bara ätit här ute, så den är lite magrare, lite tuffare i smaken och förmodligen mer karaktär. Och samma sak med rotfrukterna, kommer direkt från jorden. De har smakat mycket, mycket mer än vad grönsaker gör som man handlar i butiken. Hur går det, Malin? Ja, det går fint här. Oj, kolla vad fin den är. Ja. Och fet. Wow. Massor med fett i pannan. Nice. Ska vi steka jordärtskockorna i den? Absolut. Ja. Det kanske går. Det blir gott med ankfett. Precis. Det är därför vi lever länge. Ankfetten? Ja. Det gör vi. Det som är intressant med de blå zonerna är att de skiljer sig på vissa sätt och förenas på andra sätt. Det som skiljer dem åt är att man faktiskt har ätit väldigt olika typer av mat. Vissa platser har man ätit mer animaliskt, mer mejerivaror. På andra ställen har man ätit mer vegetariskt, mer mat från sjön till exempel. Det kan man säga att det finns inte bara ett sätt, en diet som gör att man kan leva länge uppenbarligen, utan flera olika. Det här är väl en sån plats som är lite mer åt det animaliska hållet. Även om traditionellt ska man ha klart för sig att folk förr i tiden åt otroligt mycket mindre animaler än vad vi äter. Så. Fantastiskt. Mm. Wow. Det är packat med smak alltså. Men jag måste nog säga att jordärtskockan är nästan... Den mest. Jordärtskocka och ankfett, det är det nya svarta. Mm. Och tänk dig att allt det här har växt 20 meter härifrån. Ja, det är härligt. Men det är ganska otroligt att i det här karga landskapet och tuffa klimatet kan det växa mat som smakar så här mycket. Jag tror det är lite det som gör det också. Det sätter ju smak alltså från början. Och att det just har växt lite långsammare. Det får en helt annan struktur. Jag blev nästan gråtfärdig här. Det var gott. Mm, ja, ni har gjort bra.
Tack. Känner du att vi har delat med oss någonting om? Alltså det har varit helt fantastiskt. Verkligen. Alltså för att man åker runt här i landsbygden och träffar de här människorna som berättar om varför människor har levt och blivit väldigt gamla i bygden. Men så tänker man så här, det här måste ju vara utrotningshotat. Det kan inte finnas en människa som lever så här längre. Men det är ju det. Det är ju några stycken. Sådana som ni. Så tack så jättemycket. Va? Jag kommer åka hem och leta efter en bondgård på internet. Härligt. I don't really think that I would trade my life today for a life on a farm. But the absence of stress and the active life on a self-sufficient farm is something to strive for. In all the blue zones I have visited, people stay physically active up to a very old age, working with whatever they can do. Apparently, this is one of the main reasons for great health. Om man ska kunna bli väldigt gammal och frisk så tror jag att det är nödvändigt med ett arbetsliv där man kan jobba lite grann långt upp i åldern. Så att livet har en mening? Livet måste ha en mening, va? För i alla fall så orkar man inte hålla på och bry sig om varken mat eller motion. Okej, det här är intressant. Så då menar du på att om man har ett intressant liv, man tycker att man själv har en plats på jorden, ja. Då kommer man även sköta sin hälsa och sin motion? Ja, det är större chans. Och om man inte lever längre så har man ändå haft ett bra liv. Och hur gammal kommer du bli? Jag kommer att bli, enligt en mätning som jag har fått hjälp av en Boston-forskare att göra, kommer jag att bli 101 år gammal. Är det sant? Ja. Har du gått till en forskare och fått det statistiskt? Ja, jag har fått det statistiskt. Men jag är inte riktigt överens med hans mätmetoder där. Han drog ner det lite för att jag dricker kaffe och jag tror att kaffe är ganska nyttigt. Så jag blir nog 102 snarare. En annan sak jag hört är att föreningslivet är väldigt viktigt här i Småland. Mm. Jag tänkte dra ikväll till ett sånt här föreningsliv, lite modern variant av det. Bowling. Bowling, ja. Det kanske också kan vara en livsförlängare. Ja. Vill du hänga med? Gärna. Ja, bra. Dra vi bowlar. Vem är Lennart? Hej, hej! Och har ni Lennart någonstans då? Ja. Är du Lennart? Det är jag som är Lennart, ja. Trevligt. Detsamma. Tack så mycket för att vi får komma. Ja, det är min vän Henrik. Hej på dig. Hej. Jag har full fart här. Här är det full fart. Som alltid. Vi är en förening, vi har 480 medlemmar. Ja. Här är jättemånga som bovlar varje vecka, 60-70 stycken. Mm. Och sen så har vi då vattengympa. Vi har bussresor och allting och mycket, mycket prat och mycket skoj och högt i taket har vi. Och sen så du sammanstrålar allt det där? Ja. Du är inte så mycket pensionär då? Nu. Nej, jag har inte tid att vara pensionär. Det är många som hjälper till. Är så? Ja. Men du tycker det är viktigt med ett socialt liv liksom, när man blir äldre? Sådär. Det sociala livet, det är ju vad man behöver. Ja. Och det är ju det som är egentligen livsnerven ibland alla. Mm. Att man måste ha ett nätverk och ha roligt. Mm. Det är därför vi har kört igång ett projekt om ensamhet. Här är för många som sitter ensamma som vi inte får ut. Och detta är ju ett modernt problem å andra sidan. För tidigare så levde man ju i generationer. Ja. Men det där har ju försvunnit i det moderna samhället. Ja, och idag är ju ensamheten mycket bredare. Ja, eller hur? Nej. Och de vill sitta. De sitter ensamma. Och det är ju det. Och hitta dessa, det är där problemet är. Ja. Hur funkar det då när ni är här och bovlar? Är det tävling? Säga så här att alla har vi vår vinnarskalle. Ja. Och den kommer fram mer på bowlingbanan. Ja, det kan man väl säga att den gör. Titta där, han tar den här. Stora intresset för åldern, det kommer ju att folk blir äldre. Det är ju i en ganska snabb takt. Och att vi har ju en hel generation nu som vuxit upp som är pigga pensionärer. Va? Folk som är mellan 65 och upp mot 80 och som är fortfarande är väldigt aktiva. Och som man brukar säga att 70 är det nya 50. Va? Det finns ju till och med de som säger att 70 är det nya 20. För att när barnen flugit ut
Så det är många som går tillbaka till det de gjorde innan de skaffade familj och börjar resa runt med backpacking och så här som pigga pensionärer. Vad är det bästa med livet då som pensionär? Ja, det är att man är fri att göra som man vill ju. Det ser jag fram emot. Nu till exempel här, nu åker vi till Österrike här nu i september. Vi var i Karibien i fjol. Va? Ja, visst. Vi var 45 stycken SPF-ar som åkte till Karibien. Det är bra. Men vad är det här? De blå zonerna kommer med största sannolikhet att försvinna. Därför så är det viktigt att utforska dem så mycket som möjligt nu, medan det fortfarande finns rester av dem kvar. Andelen 100-åringar ökar ju stadigt överallt. Den stora frågan för framtiden, det är ju om man dessutom kommer att vara friska 100-åringar. Det är ju en stor framtidsfråga för hela samhället, att vi kommer inte att kunna vårda alla som blir sjuka 100-åringar så att säga. Utan det viktiga är ju att vi liksom tar höjd för en längre livslängd tidigare i livet genom att leva sundare. Tack Lennart. Tack ska du ha. Det var superkul. Ja, detta har varit jätteroligt. Ja. Tack ska du ha. Tack ska du ha. Tack ska ni ha. Hej då. Tack, hej då. This trip has been amazing on a personal and emotional level. I really do understand why people in the blue zones are feeling great. I started this journey in the search for a long life, if possible, all the way up to 100 years old. But what I've realized after traveling around and exploring all the blue zones is the answer on how to live in order to feel as good as possible during my time here on the planet. It does not feel as important for me anymore to become as old as possible. I'd rather cherish the years than days I have left in life in order to enjoy life as much as possible, even when I get old. Oh.